Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar. Kommer en superrolig och härlig video där jag och min son, min 4-åriga son Bastian, testar, vad heter det, Playground i Fortnite. Bastian är som sagt 4 år, han har aldrig spelat Fortnite förut och supernyfiken på spelet, men jag har alltid sagt att det är ingen idé att du spelar det, för att det är alla mot alla. Du kommer inte få ut någonting utav spelet, men nu finns Playground och det är perfekt för mig och Bastian. Så ni ska få en liten video där vi latchar runt i Playground. Jag har aldrig varit här. Jag har aldrig haft det här vapnet. Det är så mycket som är nytt i Fortnite, tycker jag. Är du badar, Bastian? Ja. Nej, skjuta under mig. Följ med mig här. Skjut inte sönder mitt bygge, hörru. Jag kommer inte det. Här finns det en guldkista där inne om du vill. Ja. Gå in där då. Åh, jag fick 2! Bastian! Bastian! Ska vi bygga ett hopp åt den här? Ja, vi kan ju bygga hopp själva! Ska vi göra så att vi kan hoppa över den här lastbilen? Oj, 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 oj! Va? Jag höll på att välta mig. Var är det där? Vad heter det? Det är en sån där, det är väl en nytt för säsongen, tror jag. Ska du bygga, vänta, ska jag göra så att du kan ha en ramp? Gå upp där för rampen. Se var du tar vägen. Hoppa in i den där. Vart är du? Är du över oss? Det kommer du, Bastian! Det var ju häftigt ju. Ja. Men, ska vi bygga en jätteramp eller? Nej, jo. Jag funderar på att göra det. Som vi gjorde. Alltså vi gjorde det tidigare med en kundvagn faktiskt. Ja. Kolla här nu, Bastian. Jag har byggt en liten grej här uppe. Coolt. Vi ska se om det blir coolt. Okej. Okay. Åh, stanna! Okej, okay, jag är här uppe nu. Jag är uppe. Vart är det? Gå! Ja, vänta. Jag tror jag ska bygga så att det blir en liten ramp där nere. Så att det blir som ett hopp. Putta ner dig. Nej, inte putta ner mig. Sluta. Okej, okay, jag ska ner och bygga en sista grej bara. Jag tänker mig att... Ta inte min bil nu, Bastian. Wow! Så, det här borde räcka. Det här, vi måste ta bort... Byter. Vi tar bort den där. Okej. Okay. Det här kanske blir bra, det här kanske blir jättedåligt, Bastian. Men vill du sitta med i den, eller? Nej. Ska jag åka själv? Mm. Okej. Okay. Flytta på dig. Eller tryck på X om du vill hoppa på. Nej, här. Ja. Du kan skjuta hela vägen ner om du vill. Skjut, Bastian! Det kanske var inte kall. Här kommer hoppet! Nu kör vi! Det gick ju bra ju. Nej, men du, skjut inte så... Sluta! Du! Okej, se upp för bilen. Det är vad jag säger nu, Bastian. Nej! Nej! Okej. Är den vild? Alltså, jag kan inte köra den här. Jag har ingen körkort. Vart är du? Du bara försvann. Du var ju här nyss. Ja. Du har provocerat tjuren. Nej, jag ser dig. Nej. Där borta, okej. Okay. Nej, du hoppade över mig! Du... Jag kan säga att golfbilen kommer tillbaka, Bastian. Det är inte det sista du har sett av golfbilen! Nej! Alltså, jag är ingen bra på att köra den här. Kraschar hela tiden. Nu du, Bastian! Nej! Du hoppade över den! Och du studsar också! Det är studs när man träffar taket på de här. Så här kör vi. Reglerna är att du ska skjuta sönder min bil och jag ska försöka tackla dig. Ja. Se vem som hinner först. Kom ut på vägen där. Jag kommer. Åh, jag är där mot dig. Du, kom ut på vägen, säger jag bara. Okej. Okay. Pam, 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 pam. Dan, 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 dan! Nej! Nej, nej, nej! Åh, men jag skjuter sönder min bil! Dan, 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 nej! Ja, det är jag kraschar. Kom med bilen! Oh! Vet du vad? Jag vänder uppe på berget. Oh, vad snyggt! Vad snyggt! Nu kommer jag! Alltså, du hoppar iväg! Kom tillbaka här. Det är en knalltorsk. Hörru. Okej, jag känner att jag måste finta lite grann om jag ska... Nu! Backa på dig.
Nu har jag dig, nu har jag dig. Nej, du går med. Där, ah, yes! En till, en till, en till, en till. Nej. Nu, hoppa! Är du uppe där uppe? Nu kommer jag kommer att hämta dig, jag kommer att hämta dig. Nej! Du lurar mig, jag kraschar. Vart är du nu då? Där uppe. Men vet du vad jag gör då? Nej, passenger, det ska jag ta. Okay. Oj, vad många som kan sitta i sån här. Så, nu kör jag upp här. Fast jag kraschar igen. Vet du vad vi skulle kunna göra, Bastian? Om du står här nere, nedanför rampen. Mm. Så åker jag ner härifrån. Och sen så, när jag kommer, då ska du försöka hoppa över den. Ja. Golfbilen åker nerifrån. Okay, är du beredd, Bastian? Är du beredd? Sorry. Nu kommer den! Hoppa! Nej, jag kommer! Åh! Åh, du flög iväg! Aha! Du kommer aldrig kunna ta mig! Men, du! Yes, yes, yes! Det här är sista gången vi ser någonting av den här bilen. Hej då, bilen! Jag bygger mitt eget litet hus här. Här får inte Bastian komma in. Jo. Jag kan. Nej, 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 nej! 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 Jag är inne! Men kan inte jag bygga? Vad är det här? Jag har inte byggmaterial. Nej, det har jag inte. Jag har ingenting att bygga med. Nu sitter jag fast där inne med den här vilden. Okej. Okay. Jag måste fixa byggmaterial här. Nu är det. Vad ska vi ha för nästa roligt uppdrag då? Är det en rocket launcher? Den skjuter raketer. Men då ska jag se om jag kan ge dig... Holy shit. Du dödar dig själv! Vad dödade jag mig? Du sprängde dig själv. Där, jag ser dig, jag ser dig. Ser du mig? Ja. Här borta. Här. Va? Kolla här, jag skjuter upp nu. Kom mot poolen förresten, kom mot poolen. Ser du bassängen där? Mm. Ja, du ser mig. Här, din rocket launcher ligger kvar här. Åh, bra, bra, bra. Vet du vad, innan du sprängde dig själv, vart är du nu då? Där. Precis innan du sprängde dig själv så skulle jag göra så här. Ta upp din rocket launcher där. Så ska du få, du skulle få fler raketer här. Kolla bakom dig, Bastian. Här. Vänta, okej. Okay. Jag ska droppa allt, ska jag. Men vänta, okej. Okay. Jag är nog på det här spelet. Nej, okej. Okay. Så, nu har jag droppat massa raketer här. Ser du det? Bakom dig. Här, här Bastian. Här. Det ligger raketer här. Plocka upp dem. Där. Plocka upp dem där. Så, nu kan du skjuta väldigt många raketer. Kolla här bara. Oh my god. Skjut inte sönder den nu. Kolla nu. Flyg, vänta. Gå på den där paddan. Eller grejen bakom dig. Mm. Nej. Ja, så flyger du till mig. Vart tog du vägen? Nej. What? The... Där. Och så landar på den där nya igen. Ah, Bastian! Jag landade på huset. Det gjorde du också. Hitta. Den ska jag ha. Den ska jag ha. Den ska jag ha. Okej. Okay. Tror man kan åka på med en golfbil på den här? Wow! Det är en galning alltså. Wow! Basti! Ja? Det gick. Kom, hoppa in i bilen. Vart är du förresten? Du ser, vänta. Stå kvar där. Och så tittar du ut mot den där hoppplattan. Ska du se vad jag gör nu då? Okej, okay, jag kommer nu, Bastian. Nu kommer jag. Oh! Ah! Oh, skjuts under badkaret. Nu. Nej, så kraschar jag igen. Kom hit. Vart tog du vägen? Men du, det vi kan göra faktiskt, det är att du hoppar in i bilen så åker vi till en ny stad. Mm. Hoppa in i bilen så kör vi härifrån. Okej, okay. Du får se vilket håll vi kör nu. Bestämmer du, Bastian? Dit. Dit? Mm. Dit. Upp för backen? Mm. Okej, okay, okej. Okay. Vi åker till... Jag vet inte riktigt. Vad hoppar du av? Det kommer du få sota för. Åh, oh, så nära.
tomatnyllet. Hämnden av tomatnyllet. Men du, sluta! Skjut på min nya bil! Men herregud! Vi åker mot... Ser du ett stort torn där borta? Ser du? Ska vi åka dit eller? Vi åker till det där tornet och sen så kollar vi vad som finns där. Hittade du något bra att ha? Ja. Tre pistoler har jag. Jag kommer! Du kommer! Här är jag! Hörru! Kom här! Nu tjuv vi! Sitter du framme med mig nu? Ja. Du, det är en skakig resa där. Kolla! Vad är det här för någonting? Vi tar trappen ner. Okej. Okej. Åh! Okej. Åh! Så. Här. Följ med mig. Här. Följ med mig. Kolla, här kan man skjuta prick. Tårtstaketet. Ser du det här? Ja. Jag nästan alla. Åh! Oh! Awesome! Oh! Där rök båda två. Snyggt. Och här har du ju en riktigt tung puffra. Okej. Okay. Kom, vi måste hitta saker vi kan skjuta sönder. Den här skylten, skjut sönder den här. Här. Bakom dig. Den. Wiff! Dansa lite grann. Så, det var allt för den här videon. Tumma jättegärna upp videon om ni har gillat den. Vill ni se mer av det här så kommentera jättegärna. Och på alla sätt och vis kommentera och likea och supporta den här videon så att vi vet att det här kanske är någonting vi ska fortsätta med och köra den här typen av setupen, den här typen av inspelningar och sånt. Men det var allt för den här videon, så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!